Ingen är fara. Lämna oss inte odjur. Och då så lär du den i Island. Jag vind. Jag vatten. Jag sol svär att sprida ljus och värme i dessa mörka tider. Aj. Kärnkraften är full och set. Floten farlig, bara fet. Vilken domedagsmaskin. Uranus är jättegammal. Vi kan besegra honom. Släpp jorden ur ditt ondskefulla grepp.